Jag har hittat. Det är tre stycken av dina fans, två hysteriska och en sansad Staffan Hellstrand-beundrare som tydligen har skickat ett brev till dig och frågat om de fick en intervju med dig, vilket de fick. Det här var några år sedan, kommer du ihåg det? Ja, det kanske jag... Hur är det när man läser sånt här? Alltså när man ser sånt här om sig själv? Det känns lite overkligt faktiskt. Ja. Det delar jag nog med många andra artister skulle jag tro. Man tänker liksom sig inte in i hur enskilda människor kommer att reagera när man skriver en sån. Ja, det går ju perioder när jag har kontakt med de som lyssnar på mig. Det är ju långa tider när jag inte ens tänker på att det är någon som lyssnar på Eva Dahlgren. Jag undrar, när jag skriver och sitter och jobbar och gör någonting nytt. Då tänker jag inte på det. Men sen självklart när jag är ute och spelar, då betyder ju de nästan allt. Så att det är liksom verkligen ett svartvitt förhållande. Jag är jävligt skeptisk till själva termen fans. Det finns massor med människor som tycker att vi gör någonting bra. Det är så mycket har man ju förstått. Liksom. Men just att klumpa samman dem och säga att de är någonting som vi är, de är en del av det som vi gör, det är att förminska dem också alldeles fruktansvärt. Liksom. De är ju, alla människor som går och köper våra skivor och tycker att de är jävligt bra, de är ju individer i sig. Liksom. De har ju saker i sina liv som är mycket viktigare än det vi gör, men ifall vi kan göra någon glad eller ledsen eller fylla något litet hål liksom där som fyller i en blank sida som saknas, så får man vara jävligt nöjd med det, för det är mer kan man inte begära. It's a pleasure and it's amazing to meet you guys. It's the biggest day of my life, I must tell you. Thank you very much. We don't know how to reply. Hur pass öppen är det om folk ska komma fram till dig på stan och säga hej, den här skivan var jättebra, så hur gör du då? Hur reagerar man? Ja, jag är fortfarande lite blyg i de situationerna. Det. Jag vet inte om jag någonsin kommer riktigt vänja mig vid det. För att... ja, det tror jag inte. Så till mina... Eller somliga av mina medmusikers faser så säger jag alltid, låt dörren stå öppen, liksom. Stå till vakterna. Liksom. Alla som vill komma in får komma in i logen. Alla som vill snacka. Tyvärr har det känns det ibland som av en del brev att jag får att jag har något rykte om så här, en person man inte stör. Liksom. En person, en lite svår person som man inte men det står med den stora integriteten. Ja, liksom. Jo, men jag får liksom, ja, jag såg dig där och där och jag tänkte gå fram men jag vågade inte liksom, på stan och sådär. Så att... det stämmer inte. Kan jag härmed då inbjuda alla som vill till mina loger på min turné. Filmen måste bygga din namn, right? Ja. Vad vi har ju den här, vi har ju en extremt aktiv hemsida på nätet där vi får... Vi får skit. De är så jävla aggressiva hela tiden. De fast det är jävligt vackert. Liksom. Det är jättefint. De tycker så mycket om det vi gör. Och sen när man gör någonting nytt så uppstår en, liksom, en fasa där på den här sidan. Där folk börjar debattera hur, liksom, hur ska det låta nästa gång. Liksom, fan, det är en diskotakt i den här låten. Vad har hänt? Och det är jävligt roligt. Er relation till era fans, eller åtminstone till er publik, hur gör man för att förvalta den rätt? Men den är för oss är den helt ointressant egentligen. Ja, att inte bry sig så mycket tror jag. Att inte försöka vara till lags, för då ligger man risigt till. Jag tycker att man ska möta sina fans via sin musik framförallt. Det är det jag är intresserad av egentligen. Samtidigt så kan man inte annat än vara liksom oerhört tacksam för att
det finns människor som är så dedikerade, även om man blir liksom sur ibland när man tycker att man får kritik som man inte förtjänar och sådär. Men samtidigt så är man oerhört glad att det är på det sättet.